Här har vi henne. Wow. I egen hög person, årets sport-tv-profil, Johanna Ojala. Du är den första kvinnan som tar hem det här priset. Det var fan på tiden! Det var det, ta mig fan i mig. Hur känns det här? Du får säga fan, det här är inte SVT. Säg allt du känner. Betalar du tv-licensen? Erkänn här. Jag har faktiskt ingen tv. Snyggt. Okej, Johanna. Okay. Men det är inte det du är här för att prata om. Det där är Janne Josefsson. Grattis! Grattis, grattis, grattis. Det här priset, det här är större än vad du och jag någonsin kommer kunna ta in. Beskriv exakt varenda liten känsla som går in i ditt huvud just nu. Att mina ben håller på att skaka och jag är så ovan att gå i höga klackar så att jag tar av med dem. Ta av dig dem! Jag är van att gå i pjäxor. Och nu är du lika lång som mig. Ja. Men det här är helt otroligt. Att det var någonting historiskt som vi skulle få vara med om, alla vi. Det var ju klart på förhand, men att jag står här. Det snurrar. Jag noterade, du hade inget färdigskrivet tal med dig. Du kändes inte som att du hade förväntat dig det här. Men du kändes otroligt, otroligt glad. Hade du så här en liten tanke att jag har det här? Ja, men som tävlingsmänniska så måste man ju tro på det man gör. Och det är väl klart att jag tror på det. Och jag kan ju inte gå in för en tävling och tänka att jag inte ska vinna. Så det var ju tvungen att tänka. Och sen om man vinner så är det bonus, så tänker jag i tävlingssammanhang vad det gäller längdskidor. Och det var lite så jag kände nu, men nu, det här är lite galet faktiskt. Du ser helt fantastisk ut, Johanna. Jag hoppas att du kommer unna dig en hel kväll nu, för det är du verkligen värd. Ha med dig kristallen vad du gör. När du står och beställer shots, ha med dig kristallen. När du går till matbuffén, ha med dig kristallen. Släpp den inte ur sikte, du vet. Jag såg många suktande blickar där. Ja. Håll i den där rackan. Det är faktiskt min nu. Ja. Det är den. Det är den. Vi kör en kram på det. Ja. Grattis, Johanna och Ojala. This one's for you, ladies. Och nu får Johanna en kram av en annan powerkvinna, Tilde de Paula. Snyggt. Grattis. Vet du vad, skit i skorna. Alltså du vet, who needs them anyway? Nej, men precis. Vi måste skicka till er.